titta in vädret. Det här är Göteborg. Slutspelet har också kommit hit nu. Snabbt som mellan de här båda lagen. Det häftiga slutspelet där Frölunda äntrar sin hemmats. Båda lagen har fullt manskap. Det är inga skador som stör just nu. Den här delen på säsongen har jag... Karlsson gör det här bra. Karlsson! Och vilken aktion! Det är